Jag kommer ihåg en incident speciellt som fick mig att förändra hur jag såg på Basket-Sverige och det var mitt hår. Ni kommer ihåg, jag hade ett stort afro. Ja, och jag var i hallen och man har gått och duschat, lalla, så tog jag min kam, så tog jag kammen, la den i håret, gick till, det var i Södertälje och du vet att man duschade i hallen och så kunde man bo lite längre bort. Ja, Det i finns, ja, gård eller i vad det nu var. ja. Ja, och så från hallen dit, vad kan det vara, 500 meter. Ta min kam, lägger den på sängen, går och käkar lunch och så var det med det. På kvällen har vi träning. Jag blir tagen åt sidan och då säger en coach så här: vet du vad Francis, vi har pratat, vi har haft möte och vi tycker inte att det är lämpligt att du går runt med kam i håret. Och jag kommer ihåg hur jag brann. För som sagt, jag hade assimilerat till det svenska samhället. Jag hade gett upp min identitet, min kultur för att passa in, men det var inte tillräckligt. Utan nu måste vi vill ha mer. Vi vill att du ska inte göra ingenting av din kultur, vill vi ha här. Och det ändrade mig. Det ändrade hur jag såg på svensk basket. Och jag tror att det är en av skillnaderna, eller nyanserna till hur Kasim upplevde Basket-Sverige och hur jag upplevde Basket-Sverige.